Tjena allihopa och varmt välkomna tillbaka till en video här på min YouTube-kanal. Hörrni, här sitter jag en tisdag morgon faktiskt och tänkte spela in en liten FIFA-video och visa er lite highlights från en stream som jag hade igår. Det var riktigt roligt faktiskt, en måndagsstream. Det brukar inte hända så ofta, men jag hade tänkt komma igång mer med streamsen och det var en bra start på veckan där igår faktiskt. Och under streamen så köpte jag då 3 stycken nya spelare faktiskt till mitt lag. Jag brukar inte göra så jättemycket nyförvärv med tanke på att jag har så många bra untradable spelare, men nu kommer ni få se laget här och det ser faktiskt ut så här, hörni. Kolla, vi har köpt in Nuno Mendes, vi har köpt in Mbabu och sen Jack Grealish faktiskt. Och som ni kan se på bänken här så har vi även köpt Doku, för jag gjorde nämligen som så att jag testade Grealish i några matcher. Alltså han får inte full kemi, just nu har han bara 5 i kemi och jag hade ju kunnat fixa det med en lite bättre tränare, men det har jag inte gjort helt enkelt och ja, därför blir det så. Och så kan jag även se att Cafu ligger ju faktiskt här och han hade då tänkt välja från Icon Swaps. Laget skulle ju då se ut så här helt enkelt, vilket jag tycker hade varit riktigt fint ändå. Cafu, det kommer bli första spelaren faktiskt någonsin som jag väljer från Icon Swaps. Jag brukar alltid ta ikonpack, något spelarval kanske, bara 83x25 pack, men jag känner att Cafus kort ser så pass bra ut alltså, så jag tänker att han kan ju vara ett kort som jag använder verkligen under hela FIFA 22 och är en riktigt bra ytterback. Får ju så fin längd med R9 såklart också, så att ja, det är ju riktigt nice hörni. Så ni får ta och kommentera vad ni tycker om laget. Jag kan visa lite här att jag har ju faktiskt kört 8 stycken matcher och nu kommer vi att hoppa till lite highlights från de matcherna. Ni kommer få se, ja, med målen helt enkelt, hur laget spelar. Och 400 000 coins betalar jag då för Nuno Mendes och så kan ni få se Grealish också. Ja, tre matcher fick han spela och 130k för honom. Nu kommer jag vill inte spoila rekordet allt för mycket, men Doku har ju spelat 5 matcher med och kostat typ 20k. Så att vi hoppar in i highlightsen från streamen igår och så får ni jättegärna hunnit ta och lämna en like om ni vill se mer sånt här. Och framförallt se mer streams, så ska jag se till att fixa det redan den här veckan faktiskt. Och prenumerera jättegärna om du är ny, så kommer det komma mycket, mycket mer FIFA-content här i framtiden. Så hoppar vi in i lite Rivals då egentligen. För Rivals var det jäkligt länge sedan jag körde nu. Eller nej, det var i förra videon i för sig en match där. Men annars var det väldigt länge sedan. Jag har bara kört en match den här säsongen. Jag lirar ju aldrig, jag kör ju bara för Champions. Och är ju därför bara i Division 3. Det är så segt. Jag var i Elite-divisionen. Sen har det bara gått käpprätt åt helvete liksom, eftersom jag inte har lirat. Och det är ju det som händer då när det är nya säsonger tyvärr. Ah, laget ser väl inte så sjukt ändå. Många ikoner, lite trött med de där guldkorten kan jag tycka. I Makelele är bra, nej jag vet inte, jag har bara kört en match med honom. Så det är det vi ska testa här nu. Och Grealish då, har han några spetsegenskap? Oh, där måste vi bara lira. Ah, det är ändå bra pass från Grealish direkt. Ja, det var jag som såg den lite sent bara. Oh, R9 med vändningarna, han är så snabb med de där vändningarna hörni. Han är så bra ju. Han hade ju en riktigt tragisk förmiddag där, jag satt ju och körde squad battles och då vet ni, bytte jag in R9 för att ha lite kul ändå. Och han gjorde några riktigt fina mål faktiskt. Det var långskott hela tiden och oj oj oj. Ja, herregud hörni, ni ser ju. Det blir inte ens en utmaning när man har R9 ibland. AIK leder med 1-0 mot Örebro. Toja Isak, härligt hörni. Ja hörni, slutresultatet var ju tyvärr inte lika roligt för AIKs del. Jag var glad en stund, men ja, tyvärr blev det bara 1-1. Gillar du svamp, Gunnar? Ja du, den där emojin, den ser inte så lockande ut. Flugsvamp alltså, men kompion och sånt är gött va? Känns väl ganska rimligt ändå. Oj då. Kai, King Kai, trycker in ettan här. Nej, Grealish. Aj, hörni. Nej. Jag vet inte om Grealish är så bra trots allt då. Aj. Jag har även köpt Nuno Mendes. Heter han va? Nu blir jag osäker. Typ aldrig sagt det. Grealish. Vilken lirare. Plötsligt, hörni. Det är de här netta dribblingarna, så det är de vi vill ha mer av. Där gör han ju, men nu gör han det lite svårt för sig själv tycker jag. Han spelar lite svårt i den här matchen, oj. Han försökte vara smart, jag var då nära att skjuta bort det, men så ändrade jag mig där. Bra låt, vad är det för någonting jag vill lyssna på här boys? Jag tänker, varför inte jag kan lyssna lite på musiken här också? Jag är aldrig det. Oh, aha. Okej, okay. Ja. Men det känns ändå som att vi har den här matchen va gubbar. Alltså, målvakt är sjuk i den här matchen. Riktigt sjuk igen. Två.
jag är det nya, där har vi den. Där ja. Aj då. Det är kyligt gjort faktiskt. Vi kan ju inte spela oavgjort den här matchen. Det vore ju för risigt. Jag tänker vi får byta låt här nu. Vi får samöta lite nya lag nu, så det inte bara blir Sollentuna som förra säsongen. Toa ja, BD, där satt den ju. Men jag tycker fan att vi får, jag får försöka det här. Det är lite svårt vad man ska göra nu. I så fall, om jag nu skulle göra en collab med någon annan YouTuber, vad tycker ni att jag ska göra då? Vad ska vi göra för någon slags video? Bra pass, Gunnar. Kom igen då, Nuno. Ah, ja, snyggt. Nu spelar jag ju som en kratta alltså. Makelele då. Vad kan du, Makelele? Ja, det är bra. Det är fint. Det är fint. Ja, rage quit. In med 09. Ja, ah, men precis, Wilhelm. Det stämmer, det stämmer. Nice. Ja, men som ni såg där så köper jag faktiskt in Doku här till laget och kommer att byta ut Grealish och ja, men testa de matcher med Doku och se lite om man kanske är bättre än Grealish till och med faktiskt, och jag körde även på en avslutare på något lite bättre skott, lite bättre dribblingar, och det första laget som vi kommer upp mot här med Doku, ja men det ser ut så här. Och Doku! Oh, det är nästan succé för Doku direkt. Oj, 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 där har vi den, Doku. Han är ju så bra, han är ju så bra. Doku, Doku. R9, R9. Neymar, Neymar, Neymar. Oh. Fint lagspel, boys. Fint lagspel. Sånt där vi gillar att se. Alla spelarna, men vi hade inte ens bytt formation heller. Jösses, hörni, vi vinner ändå. Rage quit, gött att se. Och nästa lag som vi ska komma upp mot ser ut så här, hörni. Diva FC. Laget ser inte så jättebra ut, tycker jag. Det här borde bli en vinst, hörni. Straffdomaren. Tack, tack. Ja, du. Ah. Det är Marquinhos i form. Han är i form idag. Ja, Marquinhos, matchens lirare. Jösses. Men den är nice. Jag gillar den faktiskt. Abba, jag gillar ju Abba. Och Kulusevski, fin kille liksom. Så fin. Jag blev jäkligt chockad faktiskt när jag hörde den första gången. Så tänkte jag bara, jaha, det kan väl inte vara något speciellt det här. Men så var det speciellt ju. Vara Linda, jag har svarat. Jesus Christ, alltså. Vi får softa lite nu. En vinst kvar att det är div 2. Det löser vi. Det löser vi. Och nästa motståndare som vi ska komma upp mot ska ha det här laget. Några guldspelare där, men ändå Ronaldo, Mbappé, fyra ikoner. Så att vi ska se helt enkelt om min vinststreak kan fortsätta. Oj! Det var han som nickade. Det kunde varit självmål, hörrni. Visa lite laget som jag byggde ihop här idag. Kanske klipper mina matcher och så. Så vi satsar på det, tycker jag. Och Patrik, han är sugen på att göra mål, hörrni. Han trycker dit den. 1-0. Gött. Oj. Nuno. Där satt den. Yes, vilket mål. Riktigt snyggt, tycker jag. Vad tycker ni i chatten? Gud, vilken kasse. Div 2 nu då. Jag tycker vi ändå fortsätter. Vi kör väl på lite. Vi kör några matcher till. Det kanske blir div 1 den här streamen också. Laget då. Haji Love. Ja, fint med Eusebio. Ferran Torres. Maldini. Kan bli svårt. Nice. Doku. Doku, Doku, Doku. Vilket mål! Jag vet inte vad det var, någon slags slängkyss bara till Abedi, men vilken kasse!
En El Tornado under den här matchen är ju snygg alltså. Det är, vilken form vi är i här nu. Och vi ska faktiskt sätta 4-0 i den här matchen också. Det är Abedi Pelé som kommer igenom. Lite fina dribblingar ändå, rätt upp i krysset. Smattrar han upp den och ja, vi har 4-0 helt enkelt. Och det är så slutresultatet ska bli också faktiskt. Men jag tänker att vi hoppar till ett litet outro här nu. Men hörni, det gick ju faktiskt riktigt bra där i matcherna. Jag vann ju alla matcher och vi klättrar på helt enkelt mot elitdivisionen. Och laget tycker jag gjorde det riktigt bra. Ni får kommentera vad ni tycker om laget och om lite hur jag kan förbättra det. Jag har ju just nu också 164k faktiskt i klubben, så att jag är inte helt punken då. Och jag tänker att i nästa video kommer ni kanske få se lite mer matcher med laget. Men sen kommer även snart komma en episod av Patos Prinsar där vi faktiskt kommer spela vår första för Champions slutspel där i helgen. Eller jag måste ju kolla in först, så vi får se lite hur det går. Men hoppas ni ser fram emot alla kommande videos och att ni har gillat den här videon. Lämna gärna en like, prenumerera för mer FIFA-videos och så får ni ha en fortsatt jättebra dag hörni. Så där vi ses i min nästa YouTube-video. Så tja då!